ska prova en ny sak idag, så hoppas att ni tycker det här är skoj. Vi brukar göra melloparodier och de har ju haft turen att bli väldigt stora. Du har tagit Ingmars liv. Vi gör egentligen mest parodier en gång per år. Mm. Vi tänkte att det kommer ju låtar hela året, så varför inte göra parodi även på någon av dem? Vi ska gå in på Spotify-topplistan och se vilka låtar det är som ligger där egentligen. Och ska försöka då, på samma sätt som vi tänker när vi gör melloparodierna, försöka göra då en liten parodi på någon eller några av låtarna. Så vi får se, det blir en lite enklare parodi helt enkelt. Kommentera gärna vad ni gillar för låtar och vad ni skulle vilja att vi parodierade. Topplistan Sverige 2021, där måste det vara. I toppen här ligger Stay med Justin Bieber och Kid Laroi. Andra plats, Lose My Mind med Myra Granberg. Den är också otroligt bra. Jag träffade Myra Granberg på Rockbjörnen och hon var trevlig. Hon sa så här till mig: hunden heter Billy! För att det var så högt i lokalen så att hon var tvungen att skrika. Och då frågade jag, vad heter hunden? Och då sa hon: hunden heter Billy. Förlåt? Hunden heter Billy. Jag hör inte. Hunden heter Billy! Och där slutar vår konversation. På tredje plats på listan har vi våran älskade favorit Miss Li med låten Utan dig. Frågan är egentligen vilken vi ska parodera idag. Jag tycker nästan vi ska prova Lose My Mind. Det kan vi göra. Men vad är, okej. Och när vi gör, nej. Myra är ju ett djur, det finns ju någonting på det. När vi gör parodierna så försöker vi liksom ta originalnamnet och vrida till ordet så att det låter kul. Och då är frågan så här: Myra Granberg. Det finns ju en uppenbar parodi här som någon måste göra. Myra Granbar. En myra släpar ju på granbar. Dels vill man att titeln ska bli en bra parodi. Alltså Lose My Mind, till exempel då. Vi ska se, här refrängen då, den börjar med en brygga. Får jag gömma mig hos dig ett tag tills allt känns lite bättre? Kommer du fånga mig då? Okej, okay, Lose My Mind, då kan det vara så här, strosa fram. Det första när vi gör de här parodierna, det är ju att skriva texten på den. Och förutom då har vi namnet Myra Granberg, klockrent. Sen vill vi att när man sjunger våran parodi så ska den låta precis som Myra Granbergs låt. Om jag säger Lose My Mind och Emil säger strosa fram, så ska det typ låta likadant samtidigt. 1, 2, 3. Strosa fram. Oahai. Så när jag strosar fram och vill hoppa från balkongen genom, alltså så i skogen. Så när jag strosar fram balkongen, barrskogen, nej, kongen, och vill hoppa som en loppa. Nej, men stoppa. Det kan inte bara vara insekter. Så längs med gången, där går ju myror. På betongen kan myror gå. De kan också gå på vad är kokong? Det är också kokong är ju fjärilar och sånt, ja, som ligger i en kokong. Säsongen. Plocka bären för säsongen. Något sånt där. Plocka det som erbjuds av säsongen. Ja, men vad finns det för kul med myrstackar? Det är väl... men... det är ju att man måste jobba hårt för vintersäsongen. Vi kan dra någonstans. Jag vill dra ett bär. Vi kan dra i kapp. Vi kan dra... Jag jobbar, jag drar ett långt grästrå. Då ser jag i fjärran någon komma... Va? Men då hörs någonstans hur någon trampar över gången. Det är Myra Granberg, hej då. Nej, inte Myra Granberg, det är farbror Lennart. Nej. Hej då, något sånt där får det vara. En då doja, kom, då kommer dojan. Då kommer en doja, hej då. Då kommer en doja, hej då. Det är väl bra? Det är bra. Så det här blir en berättelse, det blir en sån här sedelärande berättelse. Att man ska ha öronen med sig, för då hör man när någon kommer gående, så då ska man akta sig. Melodi nummer 1, Myra Granberg. Strosa fram. Kan du hjälpa mig att bära bak, så stacken vår blir bättre. Så när vi strosar fram och vi plockar för säsongen och drar det långa grässtrått, ja då hörs någonstans hur någon trampar över gången. Då kommer doja, hej då. Det här var bra. Det är jättebra. Då tyckte ni, vill ni se fler såna här klipp när vi spånar fram parodier, och vill ni liksom höra en fullfjädrad version av den här låten, så skriv det också. Det har jag svårt att tro. Mm. Hoppas ni tyckte om detta, så ses vi snart igen. Och Myra Granberg, kommentera om du har en myrfärg. Och alla ni andra, var försiktiga när ni går över gången. Rätt som det så kommer en doja.